in my sight. You know that all we ever were. I köket röker mamma cigaretter, handen darar som Parkinson. Jag tog med mig lite, för ni ville att jag skulle ta med mig några skivor. Så jag tog med mig bara lite som jag har liksom haft som inspiration när jag har gjort låtar på sistone. Och en låt som vi har på skivan heter Sold is Sold. Och den är starkt inspirerad av två låtar, tror jag. Och den ena är en låt som, det är en gammal klassiker. Jag vet inte, ska man hålla upp den för kameran? Nej, jag tror inte. Det är en gammal klassiker som heter Greenback Dollar. Jag vet inte vem som har skrivit den faktiskt. Jag har ingen aning. Men här är det en sån traditionell. Ja, jag tror det. Ja. Den går så här. But we don't care about Greenback Dollar. De sjunger om att de skiter fullständigt i dollars. De tänker bara på att lira musik. Och så det är ganska bra så här anti en låt som är anti allting som har med pengar att göra kanske. Men bandet här heter The Man They Couldn't Hang. Så det är en jättebra version den här som de gör. Den är rå och bra verkligen. Men den går så här. Oh boy. Oh boy. Och den hooken har vi liksom snott kan man säga till Sold is Sold. Du fattar inte varför Bragge bygger ända. Kasta sten på en polispiket. Du har aldrig sett Molotov springa innan du varit nere med oss. Innan du varit nere med oss. Så, det här är en artist som heter Eddie Grant. Och han vinklar den lite. Perfekt. Och han är väldigt underskattad tycker jag. Han hade en jättestor hit för 15 år sedan kanske med en låt som hette Gimme Hope Joanna. Som man kan väl säga att den handlar om Johannesburg när apartheidregimen föll i Sydafrika. Men den här låten då heter Boys in the Streets. Och den är liksom, den låter exakt som Greenback Dollar och våran låt. Only them who feel it knows. Only them who feel it knows. You don't know but the banana know. You don't know but the da-da-da-da. Only them who feel it knows. Ungefär så, jag kan inte dra ett ord av texten. Men den handlar typ om gäng som hänger på gatorna. Och de, ingen vet någonting om dem, hur de känner sig om man inte har varit där själv. Så det är samma tema som i min låt Sold is Sold. Så man kan säga att de har smält sig ihop, de där två. Ja, verkligen. Inspirationskällorna till din egen sång. Ja, ja. Fine Young Cannibals, alltså det är så här. Jag vet ingenting om dem, men att de är jättebra. Så. Och de verkar vara så här vespa. Folk som är mods som åker vespa verkar gilla Fine Young Cannibals. För de har lite det klädmodet och sådär. Men de har gjort den här skivan. Jag tror att det är, kan det vara deras första skiva eller något? Jag vet inte. De har gjort jättemycket bra låtar. Men på den här så har de en låt som heter Johnny Come Home. Som är, handlar om, ja, det är lite som Springrico kanske. Som en kille i trubbel liksom. Men det är den här låten, Move to Work, som jag har hört. Som jag, den handlar om att åka till jobbet bara. Och gitarrhucken går så här. Ja, det är tre toner. Och i deras låt är det så här. I would rather do. Nej, fan, jag måste byta tonart. Be with you, but I have to move to work. No, I would be with you. I have to move to work. Och när jag snor det där så blir det så här. Allt jag vill ha är en
en till. Så jag måste gå tillbaks för allt, allt jag vill ha i en till. Så jag måste gå tillbaks. Så är det sådana här, så letar man, är det så här låtar som du stöter på Love, när du liksom i vardagen, eller har du några speciella sådana inspirationsfaser då du bara plöjer dig igenom olika? Det är oftast helt omedvetet, men som den här, som jag tycker den är så himla bra gitarrgrejer då, så att jag bara sätter mig och liksom börjar där någonstans och bara sjunger, så kommer jag på så, ah, så blir det en ny låt. Men efter ett tag så är det som, alltså min låt, den här, den går helt annorlunda i versen. Här på gatan finns allt jag vill ha, där de fartblinda skyndar sig förbi. Då är det liksom bara ackorden som är samma. Så att det blir liksom, man leker med, alltså det är som att leka, man sitter hemma och leker. Men som till exempel en skivor som inte jag har med mig, för att jag inte har dem på skiva, jag har inte så mycket skivor. Så det är den här, thorn in my side, you know that all we ever were. I köket röker mamma cigaretter, användara som Parkinson. Alla lägenheter slagit sönder, pappa togs av polisen, pappa togs av polisen. Så här kan jag hålla på. Det är lustigt, men man borde tänka på det och inte tänka på det, för då, ja, det kamoufleras ju liksom, men det blir ett helt annat arrangemang. Ja, exakt. Thorn in my side med Eurythmics. Thorn in my side med Eurythmics, ja. Och sen var det någon annan som bara, men Love, du har ju snott, då hade vi liksom gjort hela mixen klar och allting. Det är ju Die Mauer med Ebba Grön. Aldrig bråk igen, aldrig bråk igen, skulle jag få se dig igen. Jag bara, jag har inte tänkt på det. Och sen är det dessutom så här, bort hem i vår bar, vi skulle få leva här. Fattar ni? Rätt. Helt, jag hade ingen aning. Den bara var där. Den var där bara. Det var som någon sån här Ebba Grön nerv som bara slog in. Men sådär kan det vara väldigt mycket med låtar. Det finns en låt med Dexys som går så här. Dexys är ett favoritband då. Dexys Midnight. Run. I come on, I lean to the right. Come on, I lean to the right. Come on. Så här går den typ. Right. Hey. Du kommer gå långt. Vi flyger från här och går genom en passkontroll, nere på svarta gård. Du kommer gå långt, kommer gå långt, svina runt i Bangkok. Ja, man märker att det är likt, minst sagt. Så det, nej, fått... jag kommer få en stämning på halsen, tror jag. Men jag kan säga att jag är lite i Brechts anda, så snor jag liksom. Alltså, han snodde hela idén till Tolvskillingsoperan från någon sån här, ja, någon engelsk opera som var mycket äldre än så. Och... ja, just det. För, vad heter han? John... Fråga mig inte vad den heter. Jo, men det stämmer. Luffarnas opera, vad heter den? Och... Tiggarnas opera. Och Kurt Weill snodde ju jättemycket musik, liksom. Mm. Och som Joe Hill då, som gjorde mycket kampsånger för... liksom inspirerade Bob Dylan. Ja, just det. Ja, men som gjorde så här kampsånger för liksom The Unions liksom i Amerika då. Han tog ju liksom frälsningsarmélåtar och bara gjorde en text till dem. Mm. Så att det är lite deras anda jag kanske jobbar av. Här sitter alla och snackar om upphovsrätt. Ja, just det är så också. Det kanske finns ett problem. Det finns säkert regler för det där, hur mycket man får likna någonting annat. Men jag tycker också att det finns... kraftig musik liksom, som är liksom speciellt, alltså en kampsång låter som en kampsång, och oftast låter de som varandra också, alltså vem har upphovsrätt till det? Det är liksom, ja, det är svårt att fatta. Jag tror att Pokerkväll i vår begår, det är en riktig kampsång. Step say the youth of America, help save them themselves. Så det liksom,
Så